sagt det. En gud! Absolut not. Det är mycket nu. It's just that bitch. I'm ready to fight you about it. Jag försöker allt jag kan. Det kommer Fredrik hem då. Det blir fan en timme nu. Ska jag vänta en timme nu? Det går ju inte. I'm back in 2016. Men snälla, vad tog du vägen nu då? Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi göra något så spännande. Vi ska testa nytt smink och jag har bland annat de nya contour sticksen ifrån Milk Makeup. Vi har också Nikki Tutorials egna ögonskuggspalett från hennes egna märke Nimia. Jag har lite ny hudvård ifrån Pixie. Jag har också några små produkter ifrån Makeup Stores grundare. Har släppt ett nytt sminkmärke som heter Mili Cosmetics. Och jag har lite bits and pieces. Jag har också nya foundationer ifrån Tarte. Highlighted ifrån The Rare Beauty. Och massa mer olika. Jag har också setting sprayen ifrån Milk som är helt splittansprojsans ny. Och jag är så himla taggad på den här videon. Så vi kör alltså ett fullt face med testa nytt smink och hoppas att ni är taggade. Jag vill säga det, välkommen hit om du aldrig varit här innan. Jag är Margareta, jag gör sminkcontent året runt och jag vill jättegärna att du stannar kvar här på kanalen. Så glöm inte bara att trycka på prenumerera om du inte redan gör det. Och lämna jättegärna en kommentar om ni har en åsikt om någonting eller om ni bara tycker att den här videon är rolig. Vad ni än vill så uppskattar jag en liten kruddelutt nere i kommentarsfältet. Men nu hoppar vi in med ögonen. Först och främst, jag vet inte om de här är helt nya. Jag har fått de här i PR från Pixie. Det här är deras Nutrify Eye Nourishing Eye Patches. Och det är den med rosa lock. Jag har testat några tidigare. Jag har några här i lådan. Ah, det är så fullproppat med grejer. Men jag har bland annat Hello Kitty-varianten. Och de där som de är mest kända för, vad det nu är. Men jag fick de här i ett PR-bud för ett litet tag sedan. Och jag har, ska bara få upp de här jävlarna. Herregud. Jag är skittaggad, jag älskar ögonmaskerna. Det här var ju ungefär inte alls lätt, kolla. Jag älskar de ögonmaskerna jag har testat ifrån Pixie. Jag minns inte att det brukar sitta en sån här jävligt irriterande liten lapp. Men det kommer i alla fall med en sån här liten spottel som man kan ta upp dem med. Oh, pretty. Men jag har i alla fall inte testat de här oavsett om de är ytterligare ett plastlager. Snälla, hur många skyddslager behöver vi då? I varje här sitter en liten eyepatch redan på. Så jag börjar la med den. Och jag får alltid höra det här, men jag gillar att ha den. Jag brukar blanda lite. Alltså den breda sidan inåt eller den lilla sidan inåt. Men jag gillar, om jag vill ha mycket fukt på mina kinder eller liksom här vid ögat precis. Då tar jag den här inåt. Vill jag ha mer fokus här ute i kråksparkarna så tar jag den andra hållet om ni förstår. Jag kan ju provocera er extra mycket om ni vill. Och göra en av varje. Det gör jag då. Åh. Kolla, man kan ha dem åt båda hållen. Och ingen av dem är fel hörni. Yay. Hello. Jag ska i alla fall testa de här. Man kan säga, nu är det serum på hela Nikki Tutorials-paletten här, goals. Men man kommer kunna se resultatet, eller alltså jag kommer märka om jag tycker om dem eller inte efter första användningen. Det som jag tycker är lite dåligt med Pixie's Eye Patches, det är att de glider väldigt mycket och det är för att det är väldigt mycket serum. Ser ni, de här har inga problem att glida runt, så ibland så får jag faktiskt torka av lite serum och sätta dit dem, för annars sitter de helt enkelt inte och jag blir tokig. Du ser, den här har redan glidit. Sauten. Du provocerade det mig lite. Att jag har den åt två olika håll. Så jag älskar att jag skulle provocera er. Men jag provocerade mig själv. Men i alla fall, ni gör som ni vill alltså. Jag pallar inte. Ni gör som ni vill. Vi ska slänga på ögonskugga. Alltså jag är så taggad. Ni vet att Nikki Tutorials säger typ det. Alltså har man följt liksom amerikanska. Nu är hon från Holland men hon är väldigt mycket på den amerikanska marknaden. Har man då varit på den amerikanska sidan av YouTube anytime så vet man ju vem Nikki Tutorials är. Och Nimia skickar hit ifrån brittiska sidan Space NK. Och det är där den här är ifrån. Och jag tänkte att vi skulle testa den ihop idag. Den är väldigt neutral för att vara Nikki Tutorials eller. Skitsamma, hon är liksom the queen of eyeshadow och cut creases och hela den där grejen. Så hon är alltså våran urmoder i det här hemmet. Och jag är så taggad, jag har testat de andra sakerna ifrån Nimia tidigare. Det finns recension på dem på min Instagram i alla fall vet jag. Nu bara tar jag min vanliga ögonskuggsbas.
Det här är, för jag har ingen ny ögonskuggsponsor att testa. Och ni vet att jag redan har hittat den som jag älskar mest i världen. Det här är alltså That Base ifrån Glosscast. Den är alltid länkad under alla videor. På grund av alltid använder den. Sen jobbar jag in den ordentligt innan vi går in med ögonskuggan. Okej, så Nimia The Palette. Och nu ska ni få se den på riktigt nu då. Jag har som ni ser inte testat någonting i den här videon. Men så här ser den ut. Väldigt fin förpackning, väldigt fint. Jag fattar ju vad de har gått efter. Nimias färger är ju orange och blått. Så jag fattar att de är det. Men det känns ändå lite not typical. Nicky Tutorials. Så att säga. Ja, ja, jag börjar någonstans. Blått eller orange. Det har jag ganska mycket orange på mig då. Jag kör orange. Det här är vur. Ja, ingen aning. Det är den orangea. Kan jag hålla paletten här eller blir det ingen fokus då? Hur då? Oj, jävlar vad orange. Okej. Girl. Den är verkligen orange. Jag har en MAC 217. 217S. De syntetiska penslarna ifrån MAC är Goals. Det är det jag nästan alltid där. Eller det är en sån här typ av pensel jag använder. Lik E25-man ifrån Sigma så. Platt och ändå lite fluffig. Jag plackar på den här nu då. Över egentligen hela locket. Jag ska ju givetvis göra ett cut crease idag. Kan man testa någonting i Nicky Tutorials? Utan att göra ett cut crease? Nej, men jag är ganska säker på att det är olagligt faktiskt. Så jag plackar på den här sjukt pigmenterad. Om den här bländar fint så kan det här vara den finaste orangea jag någonsin har sett. Och det säger jag som, alltså jag har ju en egen palett med Glosscast. Och den heter Incendio och den har en orange i sig. Och ändå så säger jag det. Går den här och bländar fint. Då vinner den här hörni. Jag bländar lite grann under tiden som jag packar på. Den är ganska pudrig. Jag vet inte om ni ser där i pannen. Den är ganska pudrig liksom. Jag gör alltid min ögonskugga först så jag vet inte om jag ärligt talat om jag bryr mig så himla mycket. Hur tänker jag med placeringen? När jag är helt avslappnad så vill jag att den här orangen ska sticka upp ovanför. Annars bara placka på den där. Jag hoppar över till en stor fluffig pensel. Just det här är Flares 302. Sen tar jag lite grann av den här orangea bara. Och, eller mycket, beroende på hur man ser det. Och sen så bländar jag den här kanten nu. Ska vi se om det blir någon fin ögonskugga av det. Damn, that looks pretty. Varför tar jag lite av den orangea? Jo, det är för att två pigmentgrejer ska kunna liksom, tänk att det är som ett kulelager. De liksom snurrar på bättre om de går emot varandra. Om de har lite att jobba med. Fucking sjukt fin orange alltså. Damn. Nej, jag börjar känna mig något sådär nöjd. Inte perfekt. Då ska jag ta ytterligare en färg. Och då kommer det nog bli Bad Beach. Som är lite, den är inte riktigt skrikig gul direkt, men den är ändå kuva pigmenterad. Oh, pudrig också. Återigen, inte en big deal, det beror på hur man gillar bara. Och sen bländar jag den här över, så att jag får en färg till och mjukar upp den orangea längst upp. För lite definition så att säga. Gud vilken fin färg också. Väldigt lättjobbade skuggor ska jag säga. Och som sagt, det är ju majoriteten neutralare färger i den här. Så att jag tror att definitivt om man är lite mer neutral beach så kommer man ändå gilla den här. Aff. Girl. Color me impressed alltså. Jag gillar verkligen de där matta skuggorna. Det ser helt galet ut nu, but it's fine. Jag tar ut lite ögonskuggsbas på min hand nu. Har du inte en färgad ögonskuggsbas, använd din concealer. Platt pensel, den här är från Flare, deras jätteavskavt. Jag är ganska säker på att det är 401. Och sen skär jag ut ett half cut crease. Det var, jag fick en kommentar här om veckan som sa bara: måste göra ett till cut crease, det är så 2016. Och jag kände bara: yes, I have to. Cut creaset behöver inte vara perfekt i det här steget eftersom jag misstänker att de här skimrarna är väldigt, väldigt pigmenterade. Men det som jag gör är att jag klappar på kanten så att den matta delen och den skimriga delen sen glider ihop fint så att det inte blir en för hård kant där. Speciellt eftersom jag inte har så jättemörk skugga så vill jag liksom inte att det ska vara en så hård kant. Går tillbaka i första penseln och ser till att den kanten är
bra bländad innan jag lägger på skimret. Och det behöver egentligen bara dras lite hit och dit. Alltså det är ju redan bländat och klart upp till. Men ja, och den här behöver inte ens vara perfekt, den behöver inte ens vara speciellt jämn. Speciellt inte när jag vet att skimrarna kommer vara väldigt pigmenterade. Jag drar bara bort överflödet från den här penseln och använder andra sidan. Vilket skimmer, jag är lite sugen på den där. Mr. och Mrs. Tutorials, gulligaste jag sett. Och jävlar! Vad den slog upp mycket, är den pigmenterad? Alltså jag är så skata alltså. Allt som skimrar, jag bara yeah! Lord have mercy. Ja, Lord have mercy, den här var så jävla fin. Kolla vad den är pigmenterad. Jag hade inte ens behövt att ha någon ögonskuggsbas under, jag är helt säker. Jag hade kunnat göra det här cut-creaset perfekt utan något att skära ut det med liksom. Damn. I det här steget brukar jag bara dubbelkolla så att sidorna är jämna. Sen så går jag lite in i level up tror jag. Oj oj. Och lägger här. Åh. Bara precis emellan den här orangea och den här ljusa. Bara lite grann. Oj jävlar vad pigmenterad. Okej. Okay. Jag älskar skimriga ögonskuggor. När andra blir upphetsade av typ sexuella grejer så blir jag upphetsad av. Nu bländar jag bara kanterna mellan de här. Ett bra skimmer, en bra highlighter. Oh, det är lika bra som en sexy man hörni. Girl, boy. Vad du nu vill identifiera dig som. Holy schmoly, vad fint. Okej, okay, I love that. Jag ska bara blända, jag tar lite på den här lite fluffigare penseln bara. Lite smär. Och sen blända den här kanten lite mer. Så himla fina. Sjuka glitter. Eller sjuka skimmer. Förlåt, det blir helt till mig. Kan inte ens prata. Jag har inga ord. Låt oss bara backa en stund. Jag börjar med att ta av de här. Jag kommer också att få ta av. För det första så har de här torkat. Då behöver man inte längre ha dem på sig. För då drar själva ögonmaskerna ut fukt från huden istället för att tillföra. Jag kommer också ta bort lite här som har ramlat ner. Men jag väntar lite för att jag ska bara låta serumet sjunka in. Så att när jag torkar av så drar jag inte bort allt serum. Ögonpatchesarna. Det känns bra. Det ser bra ut. Jag ska bara dubbelkolla, jag ser väldigt återfuktad och plumpad ut. Och det där är en sån här grej som du lite får ta mig på orden tyvärr. Men jag vet vad jag gillar i ögonpatches. Och det är en sån hudvårdsprodukt som jag vill, eller snarare behöver, se resultat av direkt. Om jag inte får direkt svar på, eller vad man ska säga, att jag gillar ögonmaskerna, då kommer inte jag att använda dem. Så för mig är det en sån här hudvårdsprodukt, det måste ge resultat nu. Bara för att jag säger det så ska jag förut lägga lite läppbalsam. Som får ligga och gotta sig resten av videon. Jag är så jävla torr, det här är bara mantles, den är så jävla bra. Jag bara såg den nu och bara, I need that. Nej men supertrevliga ögonmasker, jag tycker verkligen att de har gjort sitt jobb. Jag känner mig jätteåterfuktad och jätteplumpad. Concealer som jag ska använda är faktiskt inte en ny produkt. Men den hör ihop med en annan produkt. Då kan jag säga nog lite mer säkert eftersom jag vet hur den är. Ögonskuggan ljuvlig. Jag ser fram emot att leka med de blåa och med de neutrala. Men alltså, wow. Så om ni tycker om Nikki Tutorials och inte har tittat in Nimia än, så gör det. Jag länkar givetvis alla produkter här nedanför. Som alltid, men ljuvlig. Nu då, så jag ska rensa upp det här. Jag vet att ni kommer störa ihjäl er på detta. But I don't care, mannen. Ni får bara leva med det. Men något jag skulle ta fram. Jo. Okej, det funkar så här. Jag kommer sätta på mig ett par fransar. Jag kan faktiskt inte tänka mig någonting annat. Men jag har en mascara. Och det som är lite som jag pratade om innan. Jag har 3 produkter idag från märket. Det här är Miley Cosmetics. Och Mika som är grundare till Makeup Store. Som numera ägs av Lyko. För de gick i konkurs under pandemin. Så har de, eller har nu Mika då som har startat Makeup Store från början, släppt Miley Cosmetics. Och det betyder, tror jag, och nu gissar jag högt och lågt. Jag kan inte säga att det är så här. Jag har som sagt inte ens öppnat de här produkterna, utan jag gör det här med nu. Jag tror att många av de här produkterna kommer vara väldigt lika Makeup Store produkterna. Ett, för att det är Mika som har godkänt alla produkter tidigare. Den är fan hot pink. Kolla. Oj vad svårt den var att ta ut ur kartongen.
Men gud, kolla. Den är hot pink, fan vad snygg den då. Nej men, jag tror att produkterna kommer vara väldigt lika Makeup Store på grund av att det är Mika som liksom godkänner produkterna och det här är hans nya märke. Och jag tror att han har liksom uppdaterat och släppt typiska Makeup Store produkter. Så om du gillar Makeup Store så tänker jag att du kommer gilla Midi Cosmetics. Och för er som inte vet, jag har tidigare varit butikschef på Makeup Store i Göteborg. Och kan väldigt, väldigt, väldigt väl Makeup Stores sortiment. Och har testat allting som de någonsin har släppt typ. Sedan många år tillbaka. Så jag känner som att jag är kvalificerad att göra den här. Det här är alltså Miele Cosmetics Mascara Dreamia. Och den ser ut, oh. Det här är inte en typ av borste som jag tycker om. Jag har pratat om den när jag har testat mascara nyligen. Ska se här vart jag har den. Det är lite stökigt här framför mig. Nej, nej, nej. Jo. Nej, nej, nej. Jag bara, där är min favorit, det är den inte. Vad är den då? Ja, skitsamma. Jag gillar i regeln en lite större borste än den här. Och det här är också naturliga fiberborstar. Jag gillar en silikonborste. Vad är det upp till dig. Nu börjar jag med att bara böja mina fransar. Försiktigt, försiktigt. Och inte speciellt mycket, bara lite, lite. Och jag använder min favorit ifrån LO Cosmetics. Så ska vi då se hur lilla mascaran gör. Jag tycker inte om att man inte kan ställa den. Du ser att den är så här. Den är ganska käck tycker jag. Alltså så. Men jag önskar att den hade varit platt i botten. Nu måste jag lägga den ner och rilla inte jag. Nu tittar jag ner i spegeln bara. Oh, poj poj. Okej, det här kanske inte var den bästa saken att testa. För att jag gillar inte den här typen av borste. Det ger ju i alla fall frans alltså. Men jag tycker att de blir tyvärr med en fiberborste lite för klumpiga. Fast jag fick fan ganska mycket frans. Som ni kanske vet, bekanta med mitt gnäll, så har jag väldigt små naturliga fransar. Och jag har varit sjukt slarvig sjukt länge med mitt fransserum, så... It is what it is. Den ger definitivt frans. Det här är ett lager, det är allt jag kommer lägga. Jag gillar inte att man inte kan ställa den upp. Och jag gillar inte naturliga såna här borststrån. Skulle ha tittat på det närmare. Sorry about that. Och jag är övertygad om att de har fler mascaror, så får vi kanske kika på dem. Ifall att ni är sugen på att jag testar mer ifrån märket. Det får ni gärna lämna en kommentar ifrån ifall att ni är intresserade av den typen av märkestestning i fortsättningen. Men helt okej mascara. Absolut ingenting dåligt, men inte heller någonting... för mig kan jag säga. Jag poppar på ett par fransar, tar bort det här som har ramlat ner och sen gör vi basen. Hoppla hoppla, vi har ett par fransar på, jag har tvättat bort här under. Nu ska vi gå vidare till basen och jag har ingen primer. För att vi ska testa en ny foundation och jag vill verkligen se hur den ser ut på min hud. Utan någon som helst nät. Ändring. Och varför? Jo, för att jag inte har tvär mycket tur. Jag sätter bara bak min lugg nu. För att jag har så högt hårfäste. Vad heter det? Jo, jag har inte haft skitmycket tur med Tarte Cosmetics, deras produkter. Basprodukter. Och idag tänkte jag att vi skulle testa Maracuja Juicy Glow Foundation. Och den här finns ingen kartong till, jag har den här i kartong. För att jag hade tänkt att testa den igår så jag tog ut den ur kartongen. Och sen så blev det inte av. Och sen så kom jag på att jag skulle spela in den här videon. Jag har i alla fall 12N och 16N. Jag hoppas att 12N kommer att funka. Och jag har ingenting mer under som jag tänkte, har jag inte. Oj vad mycket kanske. Ska se här om det här kanske räcker till hela ansiktet. Det här är i alla fall en väldigt gul färg. Jag vet inte varför den här är... neutral. Fair neutral. Bitch, I think not. Jag tar en liten svamp. Den här svampen är ifrån Primark. Jag gjorde nyligen en Primark haul. Jag tror att den är uppe. Annars så kommer den. I don't know. Okej, kolla lysterna. Den är ganska tjock i konsistensen. Men den är definitivt inte så fulltäckande, vilket jag älskar. Det står medium coverage, radiant finish, blends like a second skin to blur the look of pores. Jag har ju då inte tvär mycket porer att gömma. Jag är så torr så jag producerar liksom inte så mycket olja. Och därför, oh, lysten. Och därför så blir mina porer inte så stora.
Den har också hyaluronic acid och superfruit komplex. Vad nu det är. Okej. Oj. Kolla här. Jag är då väldigt, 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 väldigt torr. Och när någonting är... Åh, jävlar. Vad är det här? Kolla. Jag har alltså ingen primer, ingenting nu. Jag har inte smörjt mitt ansikte på några timmar. Men jag har smörjt idag, men det ska inte vara någonting som stör längre, liksom. Men kolla här. Nej, nej, nej. Jävlar. Vad händer här? Okej, jag hade så jävla höga förhoppningar. Men vad händer här? Kolla. Jag hoppas verkligen att ni ser. Alltså, kolla. Färgen är bra. Den här ser fruktansvärd ut på min hud. Kolla här också. Man ser verkligen vart jag är som torrast. Men gud, vad händer? Jag ska bara se vad som händer om jag... Jag tar en liten kabuki brush. Och så bara lite, lite grann av produkten. Som jag jobbar in i penseln. Jag ska bara se vad som händer. Om jag gör det med en pensel. Vissa foundations älskar helt enkelt bara inte... svamp. Nej. Men gud! Okej, alltså det här är på riktigt något av det värsta jag har testat. Alltså jag är så ledsen, jag vill verkligen älska Tarte. Men det enda som jag tycker om är deras puderprodukter till ansiktet. Och läppprodukter. Ögonskuggen och sånt brukar vara helt ok, men absolut ingenting speciellt. Men jag menar, basprodukter, it's just not it for me, alltså. Nej. Jag har då, det här är ingenting supernytt, men det här är då creaseless concealer från Tarte. Och jag har den i här i light beige 20B. Jag använder den lite grann runt ögonen. Om ni är väldigt torra som jag är och ändå vill ha väldigt fulltäckande, du vet, produkter som typ Tarte Shape Tape och sånt funkar liksom inte för dig, då är den här definitivt för dig. Det är en väldigt, väldigt fet produkt. Så om du inte är torr, jag lägger lite här nu i hopp om att det ska maskera det här som är så jävla fult. Om du inte är väldigt, väldigt torr så kommer du inte tycka om den här. Den här heter alltså Creaseless för att den... Ja, nej. Vad är det här? Men gud, jag kan inte ha det här på mig, jag är ledsen. Det här kommer att sabba. Det här kommer att sabba. Det här är så fin under ögonen, vad det jag skulle säga. Förlåt, jag tappade tråden igen. Den här basen kommer att sabba så mycket att jag kan inte ha den här på mig. Jag måste, om jag ska kunna testa resten av produkterna och ge dem en faktisk recension, då måste jag byta bas. Nej. Jag är ledsen. Jag ville verkligen. Jag vill verkligen, men absolut inte. Alltså. Jag vet inte hur jag ska förklara det här. Men min bas är typ inte. Jag vet inte när det såg så här illa ut senast. Det här kan vara den värsta foundationen som jag har testat på. Jag vet inte ens. Nej. Nej, vet ni vad? Jag går direkt och tvättar av bara basen. Och sen så hämtar jag en ny bas. Som antingen slänger vi på. Jag ska se om jag har någon ny, rolig. Oh, jag har en som jag ska se om jag har en bra färg i. Och sen så går vi vidare. Men absolut inte. Absolutely not. Okej, okay, har tvättat ansiktet och smörjt in den lite grann med Embryolus Late Cream Concentrate. Bara för att återfukta efter att jag tagit bort med micellärvatten. Okej, okay, så nästa är inte nödvändigtvis ett första intryck. Men det är en väldigt, väldigt ny produkt. Och jag har visat den på Instagram några gånger. För jag har blivit helt kär och jag tänkte det blir perfekt då. Det här är Maybellines nya Superstay 24 Hour Skin Tint. Om ni följer mig på Instagram så vet ni att jag väldigt, väldigt nyligen, häromveckan bara, var i... Köpenhamn med L'Oreal och L'Oreals märken Maybelline, NYX, L'Oreal givetvis, Essie och Garnier. Och det var så roligt för övrigt, inte för att det har med den här historien att göra, men då fick vi de här då, typ då var det typ 2 dagar innan lansering, så de är verkligen nya. Och jag har använt dem, jag hade då med dem till när jag åkte till Italien på en annan jobbresa, det är mycket nu. Och jag använder den så mycket och även min vän Josefin tror jag, jag vet inte om hon testade den eller om hon bara liksom, du vet, klämde, kände, tittade på den lite. Hur som helst, besatt, så jävla fin. Jag har den i 2 färger, 02 och 06. Jag har blandat lite
Som sagt, jag fick de här utav Maybelline när vi var på den lilla resan. Så jag fick inte välja färgerna själv. Men jag tror att den här 02 är liksom bara lite för ljus. Men ni ska få se hur fin den här är på huden. Den är väldigt, väldigt lik. Jag tar lite utav 06 tror jag. Ja, det är jag. Ni ska se, den är väldigt lik L'Oreal's Tinted. Heter den också? Nej, den här heter Skin Tint. Den som heter Tinted Serum eller vad fan den heter. Väldigt lik den, inte identisk, absolut inte. Men väldigt lik, hatar ju dock pipettflaskorna, det har jag pratat om 1000 gånger. Men nu blandar jag ut den här så ska ni få se hur den ser ut. Och här kommer det inte vara några problem, för fy fan vad jag använt den här. Den är verkligen så fin, en av Maybellines bästa släpp på antagligen flera år, eller? Alltså Maybelline är väldigt duktig på läppprodukter. Men annars så tycker jag att de kan vara ganska mediokra. Men den här, ljuvlig. Låt mig blanda ut den så ska ni få se hur den ser ut. Okej, är ni redo? Ingen concealer, ingenting. Look at it. Nu får ni inte glömma bort att det här är tredje gången med förra. Nu när jag precis tog bort foundation, jag räknar det som en gång. Det här är tredje gången som jag har smink på mig idag. Så min hud är liksom lite torrare än vad den brukar. Och alltså wow. Den är så fin! Alltså det är ärligt talat en av de finaste baserna som jag har testat in a really long time. Och jag vet ju också då att den sitter sjukt bra. Alltså jag hade den i stort sett varje dag i Italien och vi var liksom igång. Eller nej förresten, det var någon dag som jag inte hade smink på mig. Men alla gånger jag hade smink på mig så hade jag den på mig. Och några av dagarna gick vi typ så 30 000 steg liksom. Eller mer kanske till och med. Och den satt ändå perfectly fine all day long. Så det är med det. Jag lägger bara superliten ut av creaselessen. För att jag behöver inte den på något annat ställe känner jag idag. Och sen ska vi gå vidare till setting powder. Och jävlar vad jag är taggad på setting powder. Jag blandar ut den här med en liten, liten borste då. Jag bara, låt oss hoppa till setting powder, snälla. Sitt ner Margareta, du är inte i närheten av det än. Vi är här nu. Vi är här nu. Det här är Milk Makeup, deras Sculpt Stick. Och jag har den i färgen Toasted och Stoked. Och det här är alltså deras nya contour, alltså Sculpt Stick. Så de ska vara kallare. Och ni vet att bronsen ifrån Milk Makeup, deras krämbronser, jag har den i färgen Baked, är enligt mig världens bästa krämprodukt. Och det finns inget, alltså nu snackar vi i alla kategorier, i allting, så är Milk Makeups bronzer stick, it's just that bitch. Alltså det är bara så. Och har varit nu i flera år. Och jag tog fram den för att jag kanske kommer känna att jag vill komplettera med den. Men idag ska vi alltså fokusera på contouring. Och jag har köpt de två ljusaste färgerna. Jag vet redan att jag är den ljusaste. Men jag tänkte för er skull, de är så fina. För er skull så tänkte jag visa skillnaden. Och någonting som många pratar om är att när man tar bort den här lilla skalet så går de sönder. Jag har alla blushen, jag har haft flera stycken Milk, både stora och små bronzerstick och så. Aldrig har det hänt mig. Så nu ska jag se om det har hänt någonting då. Tipset som Milk Makeup säger själva då är att man tar upp den. Och sen så tar man allting, antingen är man väldigt försiktig som jag var nu. Ingen produkt åkte av överhuvudtaget. Och den där lilla kan ni slänga bort sen, den behövs bara för transportation. Ta upp den alltså lite ifrån den här och sen så kan man också om man vill skruva försiktigt och ploppa av. Även det funkade utmärkt, ingen produkt i den. Så folk är så jävla dramatiska, I'm sorry om du är den dramatiska. Det här är alltså de två ljusaste och det här är alltså Stoked. Åh, vilken fin skulptfärg. Och det här är Toasted. Oj, vilken bra skulptfärg! Alltså jag har ju redan sett så många recensioner på den här. Och jag är så jävla milk whore, alltså shit vad jag älskar Milk Makeup. Det är antagligen ett av mina absoluta favoritmärken. Och jag vet inte riktigt hur det hände. För i början när Milk Makeup släppte var inte jag superimponerad. Nu älskar jag, wow. Hur som helst, två väldigt fina färger. Jag skulle faktiskt kunna komma undan, skulle jag säga, med den mörkare av dem. Ska bara torka av det här lite, men jag ska använda den ljusare, för det är gjort för mig. Så jag drar ner den här lilla mörke. Sen skruvar jag på mitt lilla look. Och sen så syns vi en annan gång. Och sen så kör vi. Alltså, vill ni nu se, det borde ni också se då. Det här är alltså Toasted, som är ganska kall. Och det här är alltså Baked, som jag använder nästan varje dag. Som ni ser är det en varm bronzer. Där ser ni verkligen skillnaden på varm och kall, kan jag säga.
Hur som helst så ska vi se hur min hud känns med bara skullkleringen. Jag tar något lite, den här gillar jag verkligen. Det här är, jag använder ju typ alltid svampar till krämprodukter. Men jag gillar verkligen pensel med Milix. Så jag använder den nu. Det här är Hourglass foundation. Jag trodde det fanns ett nummer på det, men det gjorde det inte. Foundation borste. Och jävla vad distraherad det blev. Och den är perfektion för övrigt. Svindyr, det finns asmånga bra, men de flesta av mina favoritpenslar är sitiga. Gud, den här videon är så kaotisk. Kolla. Jag kommer definitivt behöva min bronzer. För att jag kan inte använda den här typen av pannan. Då kommer jag se assmutsig ut. Jag drar lite grann på näsan då. Den bländar precis lika fint som eller som baked. Eller som bronzen då. Och rouge givetvis. Nej. Okej, jag älskar det. Jag kan redan säga det här nu. Fuck it. Det här är värt för den jävla spänn. Alla som säger någonting annat är jag... I'm ready to fight you about it. Jag vill också säga att alla säger att Milix stick är så jävla små. 5,7 gram är i den här. Och om jag tar... Jag kan ta ut min lilla låda här. Med bronzer, sorry. Om jag tar till exempel Nude Sticks som också finns på Sephora. Den här är absolut dyrare. Den är bara 7 gram. Om jag tar... Vad har jag mer som är populärt? Ja. Om vi tar till exempel, jag vet att många, inklusive jag själv, gillar att använda Kajas foundation stick som en bronzer. Och den är 8,5 gram. Och det är ganska stor skillnad, så ni tror ju att ni får mycket, mycket mer. Och det får man ju inte. En annan grej som är väldigt populär, det är ju Beauty Acts produkter. Och de är 6,5 gram. Alltså 0,75 gram mer. Och kolla storlek skillnaden. Milk har ju bara liksom... samlat i den här. Liksom, förstår du? Det här lilla sticket kostar ju typ lika, nej nu kanske jag ljuger, men kostar ju typ lika mycket. Och nu säger jag verkligen typ som Beauty Acts stick. Nu är Beauty Acts stick skitbra, men ingenting är så bra som Milk. Boom. Och nu ska jag icke bråka mer om det, för att då kanske ni sticker. Om du gillar att jag är lite kaosig idag, då trycker du på tummen upp och prenumerera på min YouTube-kanal. 'Cause I earned it. Nu ska jag bara då, innan jag tjatar hål i huvudet på er, jag målar lite bronzer här, även lite över kontorsticket. På grund av, annars ser jag ut som att jag är en gremlin. Och ni som inte vet vad en gremlin är, då är ni för små för den här kanalen. Och både ett, gå och titta vad det är. Och två, bli lite äldre. Nej, jag bara skojar. Gå och titta på det. Vad är en gremlin? Du, blend. Låt oss gå vidare till setting powder. Setting powder då. En av de sakerna som jag är mest taggad faktiskt ifrån Miele Cosmetics som jag pratade om tidigare. För att, är det någonting som jag alltid har älskat som makeup store anställd, så är det deras setting powder. Jag tycker alltid att de har gjort det, både de matta och lystergivande. Wonder powder som makeup store har är ju fortfarande någonting utav det bästa som finns på marknaden. Dock vill jag säga någonting direkt här nu. Älskar inte Miele Cosmetics förpackningar. Jag tycker att de ser ganska barnsliga ut, alltså ganska, de är inte så classy liksom. Och det här kunde jag ante mig. Jag får inte upp dem här. Jag har så, jag har så svaga knip. Alltså nej. Jag kommer inte få upp den här, Fredrik är inte hemma ens. Den här var ovanligt svår. Men jag tänkte berätta när jag var inne på Miele Cosmetics hemsida. Att det är lite provocerande hur... Hej. Jag kommer inte få upp den här. Vad ska jag göra då? Alltså jag lovar, jag försöker allt jag kan. När kommer Fredrik hem då? Det är fan en timme dit, ska jag vänta en timme nu? Det går ju inte. Nej. Jag ska se om jag kan hacka det här lite. Nej. Alltså jag försöker, jag bara glider på den här. Jo, jag visste det. När det finns kanter så är det lättare. Ni kommer ju fan inte tro mig, men jag fick alltså gå och knacka på hos grannen. För att få upp den här, och nu är den öppen och nu stänger den aldrig igen. Oh, nu är jag helt hetsig här. Blev helt svettig en stund och sen så sa jag det, jag bara fuck it, jag får hålla gå och skämmas hos grannen. Ta bort den här plasten, det är en sån här meshficka i. Vilket jag gillar, för det är dispensarprodukt väldigt bra. Jag har bara en liten puder på färg. Det här är alltså i färgen cream eller? Vad är det?
Den här känns ju lite mörk för mig. Jag läser ut som ett orange litet. En Simpson-karaktär. Nu ska vi se. Jag bländar under ögonen. Ska vi se. Ah, lite för mörk, inte vansinnigt. Undrar om det här är deras ljusaste. Eller har de haft som tidigare även en translucent liksom. Men som ni ser, den här är alldeles för pigmenterad för mig. Ja, den är gul. Men den är liksom mörkgul på mig. Hade det varit en ljus gul så hade det kanske ljusat upp lite. Det gör inte den här, vilket synd. Jag kan nu inte ställa inga locket då, utan den får vara öppen för alltid. Jag kan inte springa som en damsel in distress till grannen varje gång och bara, jag ska använda mitt puder, öppna den. Jag kan också säga det, och det vill jag verkligen säga. Han fick inte upp den på flera, alltså säkert 10 försök. Och jag har ont i mina, i den här leden nu, för att jag har försökt så hårt. Sjukt fin finish på det här pudret dock. Kanske har de en bättre färg för mig. Jag ska bara sätta lite grann på näsan också, för jag vet att jag ska ha väldigt mycket highlighter idag. 'Cause I'm excited about it. Men superfin finish verkligen. Och det var typ som jag förväntade mig, att jag förväntade mig faktiskt inget annat. För att pudren är från Makeup Story är så bra. Good for us. Fuck förpackningen. Det var inte min grej ska jag säga. Rouget som jag ska använda, stopp. När jag använder puderprodukter, då lägger jag alltid highlighten innan rouget. Varför vet inte, jag bara gör det. Jag är så taggad, äntligen har jag fått tag på Rare Beautys nya highlighter. Och jag tog den färgen som jag fick tag i. Jag hoppas inte den här är trasig, som alla säger att sina kommer. Nu då kommer den att vara det, bara för att jag säger det så här högt. Hej, titta. Det är så pretty. Det här är alltså Rare Beautys highlighter, heter du bara highlighter? All i livet att du heter Positive Light i färgen Enlighten. Och det är samma färg som jag har på flytande, som jag absolut avgudar. Ah shit alltså, älskar Rare Beauty. Samma sak här som Milk Makeup. Fast här är skillnaden, kan Selena Gomez gör något fel? Jag tror inte det alltså. Team Selena Gomez alltså. Tar min, en av mina favoritpenslar, highlightpenslar ifrån Anastasia Beverly Hills. Nu är jag som den där mimen på TikTok, med alla bråkar om att influencers har ogenuina reaktioner. De bara, oh my god, det är den bästa någonsin. Nej men alltså, jag säger inte att det här är det bästa någonsin, men har ni sett någon sjukare eller? Här har vi highlighter. Återigen då, cut crease, mycket highlighter. I'm back in 2016. Och jag är inte ens high på det. Ni kan lämna mig där då. Så kan ni vara i 2023 utan mig. Så mycket highlighter, jag måste dricka lite påskmust. Åh, jävlar. Margareta, 30 år gammal. The Tin Man. Okej, älskar, jag var inte ens chockad. Alltså jag har väl sett videorna. Snälla. What else? I'ma let it be. Jag har ett rouge, hur ska jag kunna gå vidare från det här då? Jag har ett rouge. Det här är KVD Vegan Beauty Everlasting Blush i färgen Fox Glove. Och den här såg jag på en influencer. En influencer på TikTok. För att jag bor ju fan på TikTok hörni. Följer ni inte mig på TikTok för övrigt så borde ni göra det. Jag vet att inte alla älskar TikTok, men om du gör det eller kan jag vilja testa, så är jag fucking rolig på TikTok. Jag gör massa videor där också. Nu i alla fall så tar jag min lilla LH Cosmetics powder brush. Allt illa fint bredvid den här fantastiska highlighten eller? Men jag har hört så bra om den här rouge-formulan. Och den här färgen är stunning. Lite för kall för dagens orangea sminkning. But it sure is stunning. Sen är det också svårt kanske. Kanske skulle ha börjat med en matta ändå. Alltid svampen över, ni känner mig. För att den här rouget är ju matt liksom. Wow. Wow! Vilken tur att vi bytte foundation. Ni. Tänk om jag hade varit besviken på all of this. All of this. Nu har jag klart mina ögon bara. I am very pretty if I say so myself. Nu kör vi lite setting spray. Ni vet att har ni någonsin älskat Milk så vet ni om Milks Hydra Grip.
Men de har släppt en ny. Det här är deras matte setting spray. Och jag bara vet att ni kommer tjata hål i mig om inte jag testar den här. Åh, shake well. I sure will. Shakely, shakely, shakely. Och sen ska vi inte... Oh, vilken fin ny liten mist vi har. Sen tänker inte jag göra misstaget, ni vet, när man sprider en matte setting spray så får man vita prickar överallt. Ser inte ut som att det kommer hända med den här. Perhaps it's because of my shaking skills. Men den här ska tydligen vara lika bra som All Nighter Setting Spray, som ni vet är min favorit. Men tvekmacka. Hold the bottle 8-10 inches from your face. Spray 2-4 times. Ja, då är det i alla fall 4. Ah. Jag gillar setting spray. Oh, missade jag hälften eller? Nej då, där var vi. Okej, okej. Jag ska bara se hur matt man blir. Låt bara den här torka. Jag har en liten solfjärre som jag köpte i Thailand. Ge mig en minut bara, så ska vi se hur matt den verkligen är. Misten. Svin! Fin mist. Men ändå, som ändå ger lite liksom. Snygg flaska. Gillar att de liksom kör hela Hydra Grip. Ni vet, Hydra Grip Primer är min favoritprimer ever. Gillar att de kör liksom de färgerna och den här Pore Eclipse. Det finns ju en primer och så i den här serien också. If you like that. We'll see. Jag ska låta den torka bara. Okej, första intrycket är definitivt att den är matt, men inte mer matt än vad till exempel Urban Decay All Nighter är. Jag förstår verkligen varför folk jämför de två, för att den är väldigt lik i finishen. Jag kan inte säga någonting om hållbarheten mer än att flaskan är snygg. Nasslet är, alltså den här är jättefin och den kändes bra på huden. Smakar eller doftar eller känns inte som ren alkohol på huden. So I like that. Och nu har vi läppar kvar. Jag har två läppprodukter. Jag har några färger utav Tarte's, deras Maracuja Juicy Lipstick. Och ni vet de här, jag kanske skulle ha tagit fram dem. Ni vet att de här, både Maracuja Juicy Lip Plump och Maracuja Juicy Lip bara. Det här är liksom Juicy Lipstick. De här är ju två av mina absolut mest älskade läppprodukter. Älskar, så jag är så taggad på de här. Jag har fyra färger, jag har Rose, Pinky Coral, Cherry och Hibiscus. Jag undrar om inte Coralen kommer att vara fin till den här. Jag är så taggad på de här i alla fall. Jag tror att de här är väldigt nya också. Kommer den här vara fin till? Ja, det kommer den. Älskar långa och smala läppstift. Och väldigt pigmenterad. Och väldigt krämig. En sak som jag tycker att jag är väldigt duktig på att avgöra också är, eftersom jag har så torra läppar, om de är återfuktande nog. Doftar lite lite sött, inte alls mycket. Wow. Satin finish. Alltså inte riktigt matt, inte heller glansigt. Superpigmenterad. Älskar. Ska vi titta på de andra färgerna också kanske? Jag gör så här. Jag swatchar den här. Den här heter då alltså någonting coral. Pinky coral. Sen hade jag då hibiscus. Där slängde jag iväg en också. Där har vi hibiscus. Den var ju fett fin. Men snälla, vad tog du vägen nu då? Varför är det här mitt liv? Hörrni. Sen har jag rose. Rose. På andra sidan. Där. Sjukt fin, den där kommer jag ju att älska. Och sist men absolut inte minst så har jag Cherry som är den röda. Oj, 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 så fina. Väldigt pigmenterade och härliga. De här tror jag att jag kommer tycka väldigt mycket om. Precis likt Makeup Store så har Miele Cosmetics väldigt många läppprodukter. Och den här tyckte jag såg trevlig ut. Det här är Lip Shine Sparkle i Sugar Coat. Nu kommer inte jag riktigt ihåg den här färgen är. Oh, jävlar. Vad fin. Sugarcoat alltså. Och jag tänkte att jag lägger den här lite över. Det är den här breda stora wanden. Kolla. Okej. Wow, vad fin. Känns väldigt bra. Väldigt så här typiskt läppglansig formula. Snygg färg som färg. Jag måste titta på de andra färgerna i den här. Alltså. Så himla fin. Låt mig bara släppa ut håret så ska vi sammanfatta. Alltså, if I say so myself, jag älskar orange.
Oj. Älskar inte det. Snyggt, hörni. Men jag älskar orange. Vet inte riktigt hur jag känner för läppen ihop med den här, ser jag nu. För att den är lite för rosa. Den hette ju Pinky Coral, men jag hade ju gärna haft någonting ännu varmare liksom. Men ändå fint. Ja. Den stora paniken i den här videon är ju förpackningen på Miele Cosmetics pudret. Foundationen, obvi. Skulle inte ge bort den här till min bästa vän ens. Okej, jag kommer antagligen ge bort den till min bästa vän, kommer på, för hon kommer vilja se om det är en trainwreck även på henne. Och allt annat är typ så roligt. Alltså älskar Rare Beauty härligheten. Älskar skulptsticket. Så mycket potential på alla de andra grejerna. Och så rolig video verkligen när de blir så här lyckade. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar om du tycker någonting om mig, om du tycker någonting om produkten, om du tycker någonting om looken. Och sen så hoppas jag jättegärna också att du prenumererar såklart. Tryck gärna tummen upp hela schlooperdubblu, så blir jag superglad. Tack för att du kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.